Simon Gärdenfors. Idag ska vi kolla på lite olika vartecken och så. Varvädret som har varit i Sverige. Det har varit väldigt trevligt varväder. Det är väldigt trevligt med var. Man kan gå ut och läka och spela fotboll och sitta öte på öteserveringar och ha det trevligt och sådär. Det är väldigt trevligt. Här ser man också att det ska vara lite blommor och så. Ibland så är man lite sen i utvecklingen och sådär. Ja. Det är väldigt nyttigt att vara utomhus. Här ser man också att det ska vara lite blommor och så. Jag tror att det kommer vara lite krakusar. Så de som jobbar här har väl inte orkat att plantera och så. Inga knoppar eller någonting. Här är det lite växter och sådär. De är ganska tradiga. Ni är tråkiga att titta på. Ni är ganska färla. Här ser man också att det ska vara lite blommor och så. Jag tror att det kommer vara lite krakusar. Oj, vad är det där? Det där är... Det är ett preventivmedel eller något. Varkänslor. Hittade inga krakusar och det var lite tråkigt faktiskt att inte hitta några krakusar. De är lite bägiga sådär. Som ni ser så är väldigt många växter inte särskilt magna än. De är lite avmagna. Ja, det har varit var lite för länge här i Sverige. Och det beror på den globala uppvärmningen eller någonting sånt där. Jag har ingen riktig koll på det. Jag hittade inga krakusar och det var lite tråkigt faktiskt att inte hitta några krakusar. De är lite bägiga sådär. Ja, det var allt för mig. Nu kan inte jag prata här. Vi ses. Det är trevligt att sitta och leta på sin balkong.